Jag heter Zacharias, jag är egentligen från Stockholm. Flyttade upp hit nu för 6-7 veckor sedan. Vad ska du sjunga för oss när den ändå? Ska jag ge mig på Show Must Go On med Queen. Okej. Du är inne på den grejen också. Ja, varsågod Zacharias, ska se hur det här kommer landa. Healthy spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on, does anybody know what we are living for? I guess I'm learning, I must be woman now. I'll soon be turning around the corner now. Outside the dawn is breaking, but inside in the dark I'm making to be free. Show must go on. Show must go on. Inside my heart is breaking, my makeup may be faking, but my smile still stays on. Zacharias? Fortsätt köra en lastbil, säger jag. This show must not go on. Nej. Det var noll kommunikation med oss och vi är din publik här. Du struntade fullständigt. Det finns ingen genre för det du håller på med. Nej. Det landar inte någonstans. Det är bara att sjunga hemma-genren liksom. Eftersom du inte bryr om din publik så kommer du inte ha någon publik heller. Nej. Ja, tack för att du sökte. Ja, tack själv. Ja. Ha en trevlig dag. Ja. Du också. Tack.